kan man umgås med personer som är i ens egen ålder också och har, som man kan umgås med på fritiden. För jag tycker det är också en viktig del. Visst. Även om jag jobbar med saker jag tycker är väldigt kul så måste man ha båda bitarna. Att Det blir kanske roligare om man har även den sociala biten och samtidigt roliga arbetsuppgifter. Precis. Jag, jag kan tänka mig då liksom att i och med att det här avsnittet bygger lite på viktigt det är med universitetet och ni riktar er ganska mycket till unga människor Kanske många som inte har valt än om de ska börja plugga till exempel. Eh, vad tänker ni då eftersom ni båda har valt att börja? Vad, mm. eh, hur känns det? <laughs> Välkomna till The compounding lounge, stället där vi pratar långsiktiga investeringar. Jag heter Levi Mårten och är vd på Stocksholm. Med mig idag har jag två supercoola killar. Det är finansgrabbarna, Victor Ritsvall och Oliver Allemog. Välkomna. Tack så mycket. Tack så mycket Levi. Kul att ha er här. Det är första gången jag får chansen att prata ordentligt med er och, och höra mer om, om er och, och er story. Men vi har ett tema idag. Vi kommer att prata om hur viktigt det är med universitetsutbildning. Men innan dess så kan ju ni berätta lite om er själva. Du kanske vill börja Viktor. Ja, precis. Så jag heter som sagt Viktor Ritsvall och är från Skåne, nära Lund, mellan Malmö och Lund. Och det som jag gör i nuläget är att jag precis börjat plugga ekonomi på Högskolan i Kristianstad. Och vid sidan om så driver jag lite olika företag. Bland annat finansgrabbarna tillsammans med Oliver. Och Sen driver jag min egna reklambyrå kan man säga. Mm. Där jag gör hemsidor, logotyper och så vidare. Allt inom grafisk design. Sen jobbar jag även lite som marknadsassistent på ett företag som heter Nederman. All right. så Lite olika bollar men jag tycker det är väldigt kul att kombinera. Ingen dag är den andra lik. Nej det förstår jag. Superhäftigt att höra. Du då Oliver, vad är din bakgrund? Yes, är min bakgrund också från Skåne som man såklart här. <laughs> <laughs> Antar jag. Och ekonomi blev ett stort intresse för typ ett, två år sedan. Mm. Jag började investera på börsen och också. Sen halkade in på det här med finansgrabbarna med Viktor. Annars jag gillar sport väldigt mycket, spelar själv Handboll, jag kollar mycket handboll och fotboll på helgen, en del Formel 1 också. All right, ja, grymt. Kul att höra. Och du då, Viktor, har du några hobbys också? Eller? Jag spelar också en del innebandy faktiskt. Mm. Spelar lite i Korpen nu. All Så right. det är väldigt kul. Det är inte lika seriöst som man hinner med andra grejer också. Ah, jag har jag även spelat mycket fotboll. Mm. Du själv då? Ja, jag har två barn nu så alla hobbies ligger på is. <laughs> Tidigare hockeyspelare men sen jag flyttade till Stockholm så har det blivit mer fokus på klättring. Mm -hmm. Kan jag rekommendera. Mm. Ja, det är superkul, bara inomhus, gå på ett mm. klättringsgym. Svänga runt lite, ja, det är ja. superroligt. Ja, men det är superkul jag har testat det en gång faktiskt. Det är ja. riktigt kul och utmanande Brist. träning verkligen. Ja, ja men precis. Det är, man får starka underarmar kan man säga. <laughs> det är ett bra komplement när man sitter still hela dagarna som jag gör annars. Precis, man märker ja, det när man sitter hemma mycket att mm. ryggen blir, den tar lite stryk. Ja, precis. Om vi ska komma in på det då, alltså, nu, universitet. För ni pluggar båda två, eller hur? Mm. Precis. Ja, precis. Det sa jag inte, men jag pluggar ekonomikandidat, mm. treårigt program på Just. Lunds universitet, min andra termin nu. Kul. Äh, Trivs du? Ja, men eh, alltså, ska jag vara helt ärlig trodde jag det skulle vara roligare än vad det är. Jag har dock haft distans hela tiden nu, så jag kanske inte ska, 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 ska döma för snabbt. Men eh, det är väl lite det vi ska prata om. Jag, jag gillar min egna skola själv också, som jag kallar det för. <laughs> där, där är så mycket man kan lära sig på egen hand. Så det ah, ja. Oliver Allemok, äh, livets hårda skola. <laughs> typ. <laughs> alltså sådana kort vill jag hålla munnen från. <laughs> Något sånt. Mm. Ja. Victor, då? ja, men Jag tycker faktiskt det har varit väldigt roligt och givande hittills. Jag själv har bara gått ungefär 5-6 veckor, så första terminen nu. Men vi hade en riktigt rolig inspark första veckan, lärde känna mycket nytt folk. Det jag egentligen har saknat, jag jag tog ett sabbatsår nu efter gymnasiet. Mm. Så jag har jobbat i ett år. Jobbat lite på Willis jobbat lite på ett lager och sen som marknadsassistent och drivit mitt egna företag. Men jag har känt mig lite ensam kan man väl säga. Så det är väl egentligen en stor faktor till att jag också ville börja utbilda mig för att kanske umgås med personer som är i ens egen ålder också. Och har, som man kan umgås med på fritiden. För jag tycker det är också en viktig del. Visst. Även om jag jobbar med saker jag tycker är väldigt kul så måste man ha båda bitarna. att Det blir kanske roligare om man har även den sociala biten och samtidigt roliga arbetsuppgifter. Precis. Jag kan tänka mig då, liksom att i och med att det här avsnittet bygger lite på hur viktigt det är med universitetet och ni riktar er ganska mycket till unga människor. Kanske många som inte har valt än om de ska börja plugga till exempel. Vad tänker ni då eftersom ni båda har valt att börja? Vad, mm. Hur känns det? Men jag tänker att det är också väldigt individuellt om man är som person. Eh, om man är intresserad av yrken som inte kräver någon alltså, utbildning efter gymnasiet så är det liksom eh, strunt i högskola helt då och kör på och jobba med det, med det du vill göra. Mm. Eh, men annars så tycker jag väl att det kan vara bra att gå, gå i, på högskola också. Och som jag och Viktor gör att vi har ju projekt utanför. Och saker som vi kan hålla på med samtidigt. Visst. Som är möjligt. Och om man sen känner att man kommer till ett stadie där bara nej, jag måste liksom välja här nu. Bara kör på det du håller på med då, mm. utöver skolan. Så lite den approachen har jag. Ja, ja visst. Jag tycker det är ett väldigt bra komplement att börja eh, göra någonting vid sidan av skolan som man mm. kanske har ett starkt intresse för. För att då kan man testa sig fram. Det behöver inte vara så att man behöver kan man generera en inkomst. Så många gånger Nej. kanske man bor hemma fortfarande. I alla fall när man går gymnasiet. Men kanske även i början när man går på högskola och man börjar plugga direkt. Då kan man kanske testa vingarna först. och inte bara fokusera på pengarna för att Visst. oftast så måste man ha passion för det om man vill göra något vid sidan om. Eh, vad är din take? Jo men jag som faktiskt har klarat fem år högskola, färdig <snittet> civilingenjör, jag, jag kan ju bara rekommendera det eh, egentligen. Men, men det är klart att det finns två sidor av myntet. Eh, mina co-founders på Stockholm, Pablo och Christian, de har ju båda hoppat av sina utbildningar. Och de tjänar bättre pengar än vad jag gör. Så att det, det handlar verkligen om att man måste vara intresserad av det man pluggar. Och, och att, mm. eh, sen så finns det andra aspekter av det som, som jag känner att jag har ju kompisar för livet. Du pratar om att man hittar lite likasinnade liksom, tvillingsjälar nästan. Och det, mm. det kan jag säga. Det hade, jag ju, alltså, hade jag gjort om den här resan så hade jag inte kunnat välja bort den här utbildningen med tanke på de, de kompisar man har. Precis, sig. nätverkandet ser jag också som, ja, en, som en viktig ja. bit. Och Exakt. även när man, om man utbildar sig väldigt eh, nära efter gymnasiet så är man kanske fortfarande rätt så ung och ja. kanske om man ska få erfarenhet eh, så kan det vara bra att kanske växa till sig genom att gå universitetet. För jag tror man, man lär sig mycket på vägen och mognar under de åren där mellan, mellan 18 till 25. Eh, man, man lär sig ta hand om sig själv, man kanske flyttar till egen lägenhet eh, mm. eller liknande. Ja, eh, jag, jag kan ju säga också att jag, jag känner det här med eh, att man har en, en utbildning i, i ryggen. Det är ju inte heller bara, om man klarar av det så att säga, det behöver inte betyda att det är det man ska jobba med och att det är det som genererar pengar utan det är också kopplat till ett, ett intresse som du som har valt att plugga marknadsföring eh, och samtidigt håller på med investeringar. Man kan ju säga att oh, du har ha läst ekonomi istället fokus på finans. Men, men jag tror att man, att man gör någonting som man brinner för och som man är intresserad för. Det är ju något man skulle ha gjort även om man började jobba eh, utan att plugga någon gång och sen kommer på att man vill driva ett företag eller någonting. Man vill bli jätterik, man investerar massor. Okej, okay, sen då? Vad är målet? Ja, men då är det ju såklart att hålla på med det man tycker om. Eh, och då, är, då är, är det ju inget fel att man har pluggat det innan så att säga. Eh, det kan ju vara svårare att börja plugga om man kommer på att man vill göra det när man är 40 kanske. Med familj och barn och så vidare. Mm. Ja, precis. Jag måste ju ta in det här perspektivet också då. Pablo och Christian som inte är här men som, som har liksom valt att, att gå en annan väg. Hur, vad skulle de säga? Om, om ni får chansen att gissa i deras ställe, så här, ja, men, vad, vad finns det för nackdelar med att plugga på universitet? Då? Mm. Ja men alltså, det skulle ju vara om ja, man vet precis vad man vill göra och har det laserfokuset så, alltså att lära liksom i en arbetsmiljö av sina kollegor som då alltså utbildar dig på sätt och vis kan ju kanske snabba på visst. processen på sätt och vis. Om du exakt vet vad du vill göra. Ja. Och, och oavsett vilken utbildning man går på högskola så är det väl att de första ett året eller ett och ett halvt så ska du liksom läsa lite av allt möjligt. Och visst finns det väl en viss möjlighet att snabba på den processen genom att bara jobba och skaffa dig erfarenhet på, den, på det sättet. Så är det ju förstås. Precis. och Det kan man väl också se att till exempel jag fick jobb som marknadsassistent vilket är ett väldigt stort steg på vägen mm. om man vill till exempel jobba med marknad. Så är det kanske, det finns kanske en eller två steg till som till exempel marknadskoordinator och marknadschef kanske är som kommer efter det. Visst. Och Jag tror garanterat om jag hade fortsatt eh, så här så hade jag utan utbildningen kunnat eh, internt jobba mig upp inom mm. eh, den här eh, branschen. Men... Nu är det det jag vill göra och vill jag sitta på samma jobb hela mitt liv och vill jag göra samma sak varje dag? Kanske inte. och mm. Det är väl också därför som jag har valt som jag nämnde innan med nätverkandet och att man också ska ta vara på tiden och jo. göra det man verkligen tycker är kul och, och brinner för. Och jag värdesätter mycket kompisar och relationer. Ja. och vad, vad skulle du säga själv? och vad, vad tror du att de skulle ha sagt? Ja, en kommentar där är ju kanske just det här att, att vet man precis vad man vill då är det bara att sätta igång. Och idag finns det så mycket sätt att lära sig som inte är just en universitetsutbildning. Mm. För att säga att man vill jobba med marknadsföring eller, eller investeringar som ni håller på med också. Då, då kan man gå in på YouTube, lära sig massor där. Det finns massa gratis onlinekurser och kanske billiga onlinekurser om man vill gå något betalt. Eh, som i många fall kanske är bättre än de akademiska utbildningarna där man har någon doktorand som, som måste lära ut fast de inte egentligen är lärare mm. pedagogiskt eh, duktiga. Så att, är, Handlar det bara om att lära sig något specifikt som man är, vet exakt att det här ska jag kunna, då är det ju en bra väg att kanske bara börja lära sig, learning by doing. Och det skulle nog Pablo ha sagt, men jag måste ju flika in ett motargument och det är ju att du vet ju inte alltid vad du kommer att lära dig. Av den anledningen så kanske man inte bara ska sikta på sånt man behöver. Steve Jobs vet jag, han har ju sagt det. Visserligen som ett exempel till att han hoppade av sin utbildning. Men att då kom han in på en kalligrafikurs. Och det var det som sen inspirerade att man fick olika typsnitt i, i första Mac, Macintosh-datorn. Eller inte första, men nästa Macintosh-dator. Så utan om han inte hade läst en kurs som han var intresserad av och som inte har någonting med it att göra så hade inte datorerna sett ut som de gör idag. Så det är också en sån där tanke som jag tycker att läser man länge eh, en, en större utbildning och testar många olika saker som ni sa då kanske man får man, man brukar säga att man kan bli t-formad också att man, man blir jättebra på en grej men samtidigt är väldigt bred och kan mycket om andra saker och det kan ju inspirera väldigt nya häftiga innovationer och sådär, mm. som, som, som jag blir inne för. Så, det var en lång kommentar men mm. <laughs> Ja precis. Och jag tänkte också på en kommentar till mm. alltså Pablo och Christians eh, synsätt. Så, eh, jag hade, det var senast igår jag hörde om min föreläsare i att eh, alltså efterår, gymnasial utbildning ger ju i genomsnitt högre lön. Mm. Eh, det, det visar all statistik. Men jag, jag tyckte också det var intressant att höra vad ni tänker om det. Eh, alltså liksom, ja. Statistiska centralbyrån har visat det här ganska tydligt. Eh, Visst. Men alltså, vad tror ni det beror på? Alltså, är det utbildningen i sig eller är det personerna man, man lär känna där? Alltså, arbetssättet, vad är det egentligen man kan ta med därifrån? Ja det är en bra poäng. Alltså i mitt fall så är ju utbildningen ett, det är ändå ett kvitto på att du har, du har gjort någonting och, och universiteten som är liksom statligt finansierade de, de har ju någon form av eh, liksom, någonting de måste uppfylla. De må, ja, det är inte bara liksom att de kan skicka igenom folk. Legitimiteten. Ja men exakt, ja, det är ett bra mm. ord. Eh, så, så på det sättet så det hjälper ju en in i arbetslivet, det hjälper en att få de här jobben som kanske är svåra att nå. Och det hjälper en ju att, att landa på kanske en högre grundlön till att börja med. Och som du säger, snittet ligger ju där. Eh, det finns ju outliers som tjänar precis, precis. mer trots att de precis. inte är utbildade. Men, men vill man ha någon form av garanti och, och trygghet i ryggen så kan ju utbildningen definitivt vara rätt väg att gå då. Det har väl lite med det att göra att många som kanske inte utbildar sig kanske inte jobbar 9-5 eller på mm. ett vanligt yrke som en position utan de själva kanske är sin egen chef i många Visst. fall. Och det är, om man går den vägen så kanske man har också möjlighet att också kunna tjäna lite mer. Men då måste man som vi nämnde vara kanske lite mer säker på vad man vill göra och ha kanske en passion för någonting Visst. som man kan utveckla. Men med dagens IT och med dagens sociala medier och allting så, så kan man ju i princip göra vad som helst. Det är jag garanterad av. Jag till exempel jag har drivit min egen reklambyrå mm. sen, sen jag var 16 år och sen har vi startat finanskammaren tillsammans. Det eh, har kommit en bra bit på vägen där. Eh, ja. så att med dagens verktyg så, så kan man komma väldigt långt eh, också. Men det kanske inte är för alla tror jag. För att många vill ha den här som vi sa, säkerheten. Visst. Att man kan man vill ha en utbildning, man vill ha det på papper och ja. om man vill söka de här standardjobben så kanske det krävs en utbildning. Visst, ja och sen det här du pratar om att vara företagare, det vet jag inte om det är något som, som ni pratar om med, med er publik, men att eh, lön är ju inte allting. Nej, att ha, lönor, som anställd kan du jämföra löner, men som egenföretagare har du ju liksom ett annat sätt att betala dig med utdelningar. Eh, om du investerar så kan du ju sälja av aktier så småningom om du har ett större kapital. Eh, så, så det är ju ett annat sätt att betala sig också, eh, som gör att man kanske inte riktigt kan jämföra dem typen av livsstilar. Jag hade en annan kommentar till något som du sa men jag tappar bort den så att vi får mm. se om det kommer tillbaka. Nej men precis, lön är ju inte allting heller i många fall som Nej. du säger. Att det finns väldigt många parametrar man måste ta in. Man lever ju bara en gång så att man kanske vill även ha lite kul på vägen och Absolut. det är inte oftast kanske den högsta lönen som kommer generera detta. Eh, så att på lång sikt för att man också kanske ska orka, om man har extremt hög lön men har extremt tråkigt så tror jag på lång sikt att man kommer att tröttna kanske och till och med kanske säga upp sig eller gå in i väggen eh, eller vad det nu är. Ja, absolut. Mm, mm, ja, ja precis, det håller jag med om. Och det finns ju vissa, om man pratar då investeringar som har liksom den här strategin att man liksom ska så tokspara så mycket det bara går och mm. liksom, de tycker inte om sitt jobb och det är mycket så här fire. Eh, financial independence och retire early ja. också då. Och den stilen gillar inte riktigt jag. För jag tycker ändå, som vi pratar om här med lön, men, men som du säger Victor så är det superviktigt att ta, alltså, man kan ha kul på sitt jobb. och Det, det tror jag verkligen. Eh, det kanske kräver mer av en själv ansträngning, men jag ser inget problem med att alltså, kunna spara på börsen, som vi pratar om, Nej. samtidigt som du har roligt på ditt jobb. så Det här liksom att man ska försöka spara så mycket man kan för att fly sitt jobb, tycker jag, är en lite tråkig, tråkig grej. Ja, det är Kul att du säger det. Det är lite vågat att göra det när det är så populärt med just FIRE-rörelsen. Men, mm. men det finns ju verkligen en annan sida av det. Ja, ja precis. Jag menar inte så här att kritisera FIRE-rörelsen i den bemärkningen. I den det, det tror jag inte du menar heller. Men um, jag tror väl att um, om du då går ner um, i, till deltid från ditt vanliga jobb, det här med retire early, mm. så kommer du säkert göra någonting annat. Liksom. Uh, alltså du, du vill ju ha ett syfte och någonting du, du gör. Ja. Och det tror jag också är en bra poäng att lägga till det här med att om man ska man hoppa över sin utbildning. Ja, det kan man ju göra om man vet vad man ska göra istället. Så ni som är driftiga och har företag och, och liksom idéer och ambitioner. Ja, det är inga problem för er om ni bestämmer er för att sluta plugga. Men om man känner så här nej jag vet inte riktigt vad jag vill göra men jag vill inte plugga. Ja, då kanske det är ändå är en fördel att gå klart den där utbildningen. För att ja, liksom bara hoppa av utan en plan. Ja, klart. Gör man något man tycker om så, så kan det vara okej okay ändå. men... Precis, annars så kan man stå där och kanske jobba på sin samma lön varje år efter Visst. år och man kanske gör samma grej år efter år och mm. man kan, kan tycka det är lite kul då och då men man kanske inte trivs helhjärtat. Man kan, det kan inte det man egentligen vill. Visst. Så att Då kan det vara ett bra tips då, att gå klart den här utbildningen även om det kan vara jobbigt i perioder. Men Sen finns det ju som sagt en annan sida av myntet som, som vi pratar om att vissa eh, är mer, eh, krear, mer kreativa ja, och precis. gillar med den här, så inte 9-5 stilen. Mm. Eh, och då kanske det kan vara ett ja. alternativ att eh, gå på egen hand. Eh, så att det finns som sagt alltid två sidor. Precis. Det, och det viktigaste kanske är just att man, att man frågar sig själv, vem är jag? Passar det här mig? För alla är ju inte byggda för en femårsutbildning, alla är inte byggda för en treårsutbildning. Treårs det finns säkert jättemånga bra fristående kurser man kan ta. Man måste ju tänka ändå att det handlar om att man ska lära sig. Inte riktigt det här att ja, men jag är van att gå i skola så jag ska fortsätta gå i skola. För om man går in med den inställningen på universitet så tror jag man får lite av en chock kanske. Jag vet inte vad ni känner men så var det för mig i alla fall. Det går inte att rulla sig igenom grundskolan och sen hoppa på ett gymnasium som är lite soft och sen hoppa på liksom värsta universitetsutbildningen. Utan då måste man veta att det här vill jag lära mig. Ja, precis. Det tycker jag också. Alltså att Intresset är väldigt viktigt där. Mm. Men sen, alltså, man vet ju inte alltid vad ens intresse är, men alltså, ställer de frågorna till sig själv tror jag ändå man vet alltså, ganska snarligt vart man vill. Så, det är kanske är jobbigt att ställa de frågorna till sig själv, men det hjälper ju en verkligen. Så ja. man inte får den här chocken som du pratar om. Men sen blir det fel på utbildningen så är det ju bara att byta. Liksom. Men det är viktigt att man tar det beslutet också och vågar. Precis, Absolut. jag tror man tar lärdom av det också. Att om man inte riktigt vet vad man vill så kan utbildningen hjälpa till. Att mm. man kanske hittar den här biten som du pratar om, Steve Jobs där. Att man kan hitta den här delen som man kanske har passion för eller tycker jag är kul mm. via utbildningen. och sen så kan man då kanske antingen välja att hoppa av om man har ännu mer passion för det eller gå klart den utbildningen och då kan man fortsätta med sitt företag eller vad man nu har om man har någon idé. Det. Så att utbildningen kanske kan hjälpa en att kläcka de här idéerna så att det behöver inte vara helt uteslutande att utbildning eller eget att, utan det kan vara ett komplement att man kanske kan få hjälp på vägen via utbildningen Verkligen. Ja, det låter som ett vinnande recept tycker jag. Om jag sk skulle göra om allting skulle jag definitivt tänka så. Men om vi ska styra om det här då, eftersom det ändå är en, en finanspodd, om vi skulle mm. prata om, om universitet och finans. Du pluggar ekonomi och du pluggar egentligen, det är ekonomi med marknadsföringsinriktning. Då. Men eh, finans, liksom, tänk, har ni några så här tankar? Är det något ni skulle vilja lära er specifikt om, om börsen till exempel? För ni kan ju redan ha väldigt mycket. Mm. Ja, tack. Ja, men vi väljer nybörjande på börsen, men jag är väl lite inne på att läsa en finansinriktning mer. Mm. Men jag känner också samtidigt att är, hur stor nytta kommer jag ha av det? då blir det om jag kommer jobba inom finans. Så jag har väl, känner att jag lär mig ganska mycket om börsen på, på egen hand. Men det är ju såklart viktiga så här, olika värderingsmodeller och liknande som man lär sig på såklart. utbildningen. Så, så jag är, jag är lite, lite kluven där. Men man har haft någon tanke på att jobba inom finans. Så det, mm. Då är, då är det såklart nu ett väldigt bra, kan vara till och med ett krav att ha gått en sån här utbildning. Ja, ja, såklart. Hur tänker du då? Um, ja, precis. Det är ett väldigt stort intresse för mig också. Mm. Uh, och det är väl egentligen sparande biten egentligen som också har fått in mig på, på börsen och mm. fått mig att intressera mig av det. Och även med företagande och det för att kunna se hur man kan, kan växa sitt kapital med hjälp av att bara uh, göra lite saker online. och vara lite sparsam, kan man inte köpa den här extra coca-colan varje morgon när man ska till skolan. Just det. Och att man kan se att man väldigt snabbt ändå kan bygga upp ett, ett bra kapital. Mm. Eh, och sen så, varför jag egentligen har valt marknadsföringsriktningen. för att det fanns en liknande inriktning som var mot bank och finans, eh, som jag mm. också lutar lite mot, av väl att jag tycker båda delar är väldigt roliga, men jag gillar den här kreativa biten mycket och det är mm. därför jag också har drivit en del bolag och den biten. För det är väldigt kreativt. Man får göra lite som man vill. Och marknadsföring är väldigt kreativt. Det är inte så bara så här är det. Just. Som till exempel kan vara juridik och de här bitarna. Och bokföring och så är kanske lite mer siffror och liknande. Det är inte riktigt min, min bit. Nej, så det är förstår. väl egentligen därför som jag har valt lite mer åt marknadshållet. Mm. Sen en dröm hade väl kanske varit att jobba inom finansbranschen fast med marknadsföring. Till exempel marknadsförare på ett företag inom finansbranschen. Visst. Det behövs ju också såklart. Mm. Så att de chanserna kommer du säkert få. Mm. Eh, vi måste avrunda alldeles snart. Men vi har, fått, vi har tagit in lite frågor på Instagram. Så vi har en specifik fråga här från eh, någon som kallar sig gratis pension eh, Som undrar specifikt om det finns universitetskurser i teknisk analys. Så det är en väldigt så här, finansfråga. Jag vet inte om det är något som ni har hört talas om, annars kan jag ta den för jag har researchat lite. Du har researchat lite? Nej, ja. jag, jag kan gissa att det finns, ja. men jag vet inte hur up-to-date de är och hur bra de är. Men kör du. ja nej, men, så Vad jag har kunnat hitta, jag googlade lite innan här, planerade, så verkar det rätt ont om, om renodlade tekniska analyskurser. Jag har hittat en masterkurs på Uppsala universitet som heter Investments och där är det en liten del som handlar om teknisk analys. Eh, och så finns det en, en kurs i Matlab, analytisk finans med Matlab på Mälardalens högskola eh, där man också håller på lite med teknisk analys. Vilket är intressant för forskningen på teknisk analys har funnits sen ja, lika länge som, som Dow Jones har funnits egentligen. Det var Charles Dow som, som man eh, ger liksom för att han uppfann den tekniska analysen eller det var han som började med det. Men ändå finns det ganska lite utbildningar på det. Så att, det är bara en intressant side-note. Mm, det är också väldigt intressant. Det jag kan tillägga är att på gymnasiet så håller Unga Aktiesparare, som jag och Oliver också är med i, mm. de har implementerat sin utbildning på, på två gymnasieskolor wow. och håller på att expandera det. Så det är också väldigt intressant. Jag vet inte hur mycket teknisk analys som kommer att vara med i den. Men det är i alla fall en kurs som kommer att vara på gymnasiet. Jag, inte, jag tror det är en skola i Göteborg och sen en till skola som har börjat implementera det. Som en kurs i aktiesparande. Mm. Så där ja, det är väl till och med en inriktning liksom, tror mm. jag, på, på en ekonomiutbildning på gymnasiet. Liksom. Mm. Wow. Ja, Det är suveränt. Alltså, verkligen bra. Ja, unga aktiesparare kan man verkligen extra reklam för. för, mm. det är liksom, jobba för ett bra eh, framtida finansiellt Sverige kan man säga mm. definitivt. Eh, kul, tyvärr har vi slut på tid men har ni några sista kommentarer innan vi avslutar? Mm, jag kan väl säga lite kort då, alltså det med min så här eh, tvekan inför finans och så och fortsätta läsa det så är det väl delvis för, eh, som, alltså Stockholm eh, strategin bygger ju på eh, Liksom bevisade strategier om hur det brukar fungera. och Det kan kanske inte det här som man tänker att det är, alltså det är smarta personer som sitter i kostym och räknar fram grejer. Utan det här bygger liksom på, på, på vis, bevisade saker hur aktier brukar prestera och vilka till exempel momentum yeah. eh, att det brukar fungera. så Det är väl lite det jag har lite problematik med att jag ska sitta och läsa en massa saker om hur man ska analysera enskilda aktier och värdera dem. och det är en massa advans begrepp, men om man kollar på statistik, så hur slutar det i slutändan avkastningsmässigt? Det är lite den biten jag har när man vet, liksom det, här lite med, alltså det här med och om det här tänket också, indexfond, hur det brukar se ut, så är det lite svårt för det här med eh, den biten. Ja, jag, kommentar på det är ju att det, det är ju svårt. Alltså finansiell matematik, eh, statistisk analys, allting kopplat till, till finans och eh, liksom, resultat är ju någonting som är, det är ganska hårt liksom debatterat och, och nästan religiöst. Vad funkar, vad funkar inte? Men då fördelen med en universitetsutbildning är ju att man ska ju få fakta. Man ska ja, lära sig ja. fakta. Så, så det kan ju vara en, en styrka om det är det man vill hålla på med, helt klart. Mm. Har du någon sista kommentar då? Ja, men min take är väl lite som, som Oliver också där, att jag också som i Olivers fall investerar fortfarande mycket i indexfonder och kanske lite mer passiv förvaltning. För att över långa perioder, om man kollar på fonder då, mm. så brukar de aktivt förvaltade fonderna underprestera in index på, på längre perioder. Det så att det är väl egentligen indexfonder och kanske de här kvantitativa strategierna som till exempel Stock som kan vara en bra mix. Och de strategierna är oftast uppsatta, antingen är det ett index som du följer eller en strategi. Mm. Och det kan vara ingen eh, aktiv förvaltning på det sättet eh, som man kan få lära sig inom en utbildning då. Eh, så att lite samma take som, som Oliver eh, yes. nämnde då. Ja, men vad bra. Då får jag säga tack så mycket för det. Tack för de orden. Tack för att ni kom hit. Och tack till er som har lyssnat på The Compounding Lounge.